Jag skakar hela kroppen. Nej, jag fick mig. Så taskigt. Det var så här. Prata högre. Det var så här. Jag skulle ta ett äpple. Aj. Och hämta ett äpple. Och jag har extrem maskfobi. Det var ingen mask i äpplet vad jag vet. Men jag har extrem maskfobi. Jättestor. Det vet vi. Ja, det vet vi. Nej, vad fan var det? När vi gick till någon match någon gång. Ja, vad fan var det? Eller när du skulle jogga. Men hallå, det är hennes story. Ja, okej, i alla fall. Men var det min story eller? Ja, men jag sa ju. Så tar jag en tugga av det här äpplet då. Och så ser jag i mitten att det är så här brunt och så det har typ möglat i mitten. Alltså så här inifrån och utåt. Och det första jag tänker är bara, det är en mask. Alltså jag tänker att de bor där i den bruna. Åh, så äckligt. Jag får panik. Springer och så spottar jag lite runt här. Folk skrattar ju åt mig. Det är det som är jobbigt också. Och så får jag panik. Jag blir lite tårig. Så dricker jag lite mjölk. Men det var ingen god blandning mellan mjölken och äpplet heller. Så då fick jag lite så här. Jag tänkte på masken också. Så Så fick jag gå ut och sätta mig på trappan och ta lite frisk luft. Och nu dricker jag lite juice för att jag ska ha det. Slut. Och det roliga är att det regnar ju ut också bara. Så det är det. Jag är lite rädd för att det ska ligga dagmasker där och hoppa på mig. Hoppar masker? Det var det, när jag var liten en gång. Det här behöver du inte filma. För min mamma tror att jag har drömt det här. Att när jag var liten en gång på gräsmattan i Falkenberg där vid sommarhus. Så var det alltså såna här masker som... Det här låter ju jättetöntigt. Sluta. De var kanske så här långa. Hur långa kan du visa? Så. Som hoppade. Min mamma psykologen tror ju att jag har drömt det här då. Men jag tror att jag vet att det här är på riktigt. Jag vet det. De hoppade så här i gräset. Alltså som delfiner hoppar i vatten. Är du säker på att det var maskar? Det var dagmasker. Det är den värsta sorten. De hoppar in i munnen på det. Nej, de hoppade i gräset. Alltså de gjorde det, faktiskt. Jag har sett det. Sluta, jag hatar dig. Vad taskigt. Jag har sett det, faktiskt. Peace out.